Ja, klassisk seger. Berätta lite om. Nej, jag tycker att vi kom ut, båda lag kom ut väldigt starkt. Allt offensivt gick det väldigt bra på båda lagen, släppte mycket skott. Men sen tycker jag att vi har framförallt fokus i andra halvlek och stopp på dem. Och vi maler på och de orkar inte. Och det rinner iväg i tredje perioden tycker jag. Ja, det är våran tredje kvarter brukar alltid vara ganska bra. Är det så? Ja, tidigare har de inte alls varit de bästa. Det har du vänt. Men för din egen del så har du väl mycket bättre än ja, det är, ja, skottet satt idag. Jag spelade bättre, jag spelade mycket smartare. Jag såg vad de gjorde och sen satte jag mig inte i de situationerna som förra matchen. Men jag tycker framförallt att vi som lag håller dem än en gång på knappa 70 poäng. Och det är det som gör att vi vinner de senaste 8-9 matcherna idag. Bra, tack Dino! Tack! Ja, Ludde, grattis till segern. Det var inte länge sedan vi stod här. Det var bara någon timme sedan kändes som. Ja, men tack så mycket. Det är skönt. Vi visste, vi kom in i helgen och spelade mot ett bra lag som Luleå och spelade fredag och söndag. Och självklart, jag är nöjd med 2 segrar. Den här matchen idag tycker jag är lite annorlunda än matchen i fredags. Jag tycker vi börjar väldigt bra. Första 5 minuterna. Sen tycker jag att det är de som kontrollerar tempot i runt 10-12 minuterna. Sista 5 av andra perioden är bra för oss. Sen så tycker jag att våran andra halvlek är super. Mm. Det är bara... Jag sa till Dino att det är den tredje kvarter och vänt. Tidigare året har varit ganska... Ja, men det är väldigt viktigt att vi kommer ut fokuserade från omklädningsrummet. Vi pratar om vad vi vill göra och med den här gruppen som har väldigt mycket erfarenhet så är det viktigt för oss att ta vara på den taktiska delen och utföra utplan. Tack för det och lycka till. Tack så mycket. På onsdag är det match igen. Onsdag, yes. Mot Borås. Yes. Tack.